Tack så mycket. Martin Ljungström heter jag, kommer från Glerups och ska inleda en liten kort introduktion här. Och sen ska Anders prata om undervisning i särskild undervisningsgrupp och hur man då kan använda till exempel interaktiva böcker i det sammanhanget. Skolfederation handlar dagen om. Staffan undrade, ska ni nämna någonting om skolfederation? Nej, varför ska vi det egentligen? Det ska bara funka. Så är det ju. Var det inte så, Lennart? Vi 17 februari 2014 körde vi igång det i Sundsvall. Visst har det varit en del utmaningar sedan dess. Jag kommer att vidröra några av dem. Men i princip så är ju skolfederation bara till för att underlätta. Och man ska inte tänka på att det finns. Utan inloggning. Vi ska prata om interaktiva böcker. Bara för att sätta det i sitt sammanhang så handlar det om en webbaserad tjänst helt och hållet byggd i HTML5 som innehåller texter och bilder som vanliga böcker såklart, men där det också ligger generell funktionalitet som talsyntes och sök och möjlighet att stryka under och markera i texten. Det finns multimedia i böckerna i form av filmer, ljudinspelningar, animeringar och sådana saker. Jag har gått om tid på så att någonstans där. För att få eleverna aktiva och känna den här speldjävulen, alltså belöningssystem, så finns det övningar inbyggda med snabb respons där eleven då får veta hur det har gått och vad man bör jobba vidare med. Läraren ser direkt temperaturen på klassen, på gruppen, ner på individnivå, hur det står till helt enkelt. Möjlighet att jobba flippat. Eleverna får göra övningarna innan undervisningen drar igång till exempel. Att kommunicera i böckerna är jätteviktig del som vi ser det, att våra författare skriver texter men alla lärare vill komplettera och lägga in sin egen vinkling, sina egna dokument, sin egen länksamling och kanske sina egna noteringar för sig själv. Men mycket av det här vill man dela med andra och dela med sina elever. Och kanske till och med, vi tror det och vi hoppas det, dela med alla användare i hela Sverige. Så att från och med höst så lanserar vi det som heter Glerups Dela. En intressant sak här, eller ett par intressanta saker med tanke på Skolfederation då. När en användare loggar in i Sundsvalls portal eller i någon annan portal där vi har böcker, så klickar man på länken till våra böcker och då finns inte användaren, så skapas användaren förutsatt att den kommer från rätt kommun då såklart, eller skolhuvudman. Med sig har användaren biljetten med sina attribut. Några attribut är viktiga här, alla attribut är viktiga, men vi använder till exempel för övningar och resultatuppföljning, så vill vi kunna följa det på individ och på grupp. Alltså måste grupperna följa med. För att kunna dela material så vill jag kunna, alltså kommunicera i boken, så vill jag kunna dela det på grupp och på individ. Och det gör jag genom att få med attributet grupp. En utmaning har varit i Sundsvall, som jag nämnde innan, att få med skolenhetskoden. Eller rättare sagt skolenhetskoderna. Och det där har vi pratat om i olika sammanhang. Men en lärare kan ju mycket väl tillhöra fler än en enhet. Och just nu finns bara stöd för just en enhet. Så det är väl den utmaningen som ligger. Och att grupperna då är kopplade till rätt enhet också. Så, Glerups böcker. Allt är samlat på samma ställe för eleven, för läraren. Där finns då texter och bilder och filmer och så vidare som jag var inne på. Man kan lägga till eget material och de funkar på alla plattformar. Att det här är webbaserat gör ju att jag kan använda webbens funktionalitet också. Alltså webbläsarens funktioner. Till exempel som används på introduktionsprogrammet i Sundsvall. Google Translate. Vi har två webbsidor bredvid varandra. Webbsidan boken på svenska och webbsidan boken på arabiska. Kan vi ha stöd i hemspråket och försöka förstå svenskan utifrån det? Där har man kommit långt på introduktionsprogrammen. Och språkintroduktion är ju jättemöjlighet att använda detta.
En annan del då, som Anders ska berätta om, är särskild undervisningsgrupp. Som är rätt få elever, du får berätta. Mm. Men inte desto mindre viktigt att använda bra verktyg. Japp. Jag jobbar på den här skolan som heter Geijerskolan, som är en kommunövergripande särskild undervisningsgrupp i Sundsvall. Och vi har 10 elever och 10 personal, så det blir mycket undervisning som är en till en. Eleverna går i grundskolan, vilket innebär att de har egentligen inga problem med att lära och förstå. Men däremot så är det väldigt problem med struktur och organisation, hålla reda på, veta var de befinner sig. Och sociala förmågor. Det är elever med autism, inom autismspektrat, med Asperger och autism och lite varje sånt här. Så att när vi skulle introducera det här, vi är ju pilotskola med Glerups material. Och vi tackar ja till det där och jag undrar hur ska det här gå, men då börjar personalen att tjata om det där och det blev förvånansvärt bra mottagande både bland personal och elever. Så det är jättekul att vi har fått en så bra resurs som kan få lite ordning och struktur i de här elevernas tillvaro. Det där har jag redan sagt. En grej som eleverna behöver mycket, det är alltså intrycksreduktion. Vi har inte så mycket grejer uppsatta på väggarna. Vi försöker stänga för hyllor och stoppa in i pärmar och sådär. De eleverna har ofta sin bakgrund, så har de dåliga erfarenheter av skolarbete och så. Så att en bok, går man med en stadiebok till en elev på högstadiet hos oss, då får de kalla rysningar. Men på en vi kan länka in likadant som de andra här, att vi kan direkt komma in i, på en sida i en bok. Och då ser man bara det kapitlet, innehållet. Här har vi gjort ett rum för en elev som var, han satt hemma, det gick inte att få honom till skolan överhuvudtaget, så han har fått ett eget rum. Där man ser att jag har, här har lärare, här är lärarplatsen, då sitter jag med en laptop här. Och sen sitter eleven här, hans mamma följer alltid med varje dag. Han kommer en par lektioner om dagen. Här har vi kopplat tangentbord och skärm till samma dator, så vi sitter och jobbar här. Han vill inte att man ska sitta bredvid, han vill inte ha närkontakt med andra människor. Men han kan komma in genom den här dörren bakvägen och sitta här och vi kör en lektion hur bra som helst. Och här använder vi ofta det här, de här digitala läromedlen för att de finns alltid på plats. Det registreras det arbete man gör och så. Dels så fungerar det här arbetet enskilt. Den här killen sitter ofta hemma och jobbar. Vi har talsyntes för som man uppskattas av elever som har svårt att läsa och hänga med. Det uppskattas även av andra elever. För det blir, väldigt, det blir tydligare. Det blir, underlättar ju sättet att tillgodogöra sig informationen i ett läromedel om man kan få hjälp att läsa det. I de här böckerna så är det också sån här karaoke-läsning. Så att samtidigt som talsyntesen läser så färgas de ord som man läser. Och det där uppskattas jättemycket av vissa elever. Sen har vi elever där jag sitter ensam med en elev som inte tycker om den där datatanten som läser. Och då läser jag, då sitter jag och läser för eleven. Funkar också jättebra. Ibland har vi grupper med några elever. Och då tar vi upp de här böckerna på, med projektor så att vi läser och upptäcker tillsammans. Väldigt smidigt. Det tar liksom ingen, det är inga trösklar alls, utan vi bara kör rakt på. De här eleverna vill att det ska vara ordning och reda. En dag kan bli förstörd om de vaknar på fel sida och inte vill. Då är hela dagen förstörd. En dag kan bli förstörd av att inloggningen inte fungerar.
här finns det alltid det finns olika alternativ och här kommer de alltid in, för det här lösenordet kan de. Och den här inloggningen. Vi har sett då resultat av att vi använt de här digitala läromedlen. Dels är det ju tillgängligt att eleverna kan hitta var de befinner sig. När de loggar in i en bok så kommer de till den sida där de var senast. Vi har upptäckt att de lär sig mer. Vi får helt enkelt, det blir mer arbete gjort. Vi har en kille som det tog stopp. Han kom ingen vart, det hände ingenting. Men när han kom in fick börja använda sin iPad och köra läroböckerna där, så kom han igång och började jobba. En elev som, de här eleverna, ibland så körde ihop så alldeles, de stannade hemma. Men då var det en tjej som var hemma då, som då såg hennes mamma att hon hade loggat in på sin telefon, låg på sängen och hade loggat in på Glerups på sin telefon och låg där hemma och jobbade ändå helt på eget initiativ. Och de här sakerna gör ju att vi får en ökad måluppfyllelse. Det blir mer jobb, det blir högre kvalitet på undervisningen helt enkelt. Och eleverna kommer igenom och lär sig på ett nytt sätt. Vi tycker att det är jättebra att samarbeta med Glerups. Därför att vi har då, om vi hittar någonting som behöver, som är något fel, talsyntesen läser konstigt eller man loggar in konstigt eller så, då skickar vi ett mejl till Glerups och så kommer det tillbaka. Och då gissar vad våra elever uppskattar när de ser det. Wow, de har fixat det där som vi klagar på. Så att det är jättekul att vara med och utveckla ett läromedel. Ja, det var det jag tänkte berätta om. Ja, tack! Ja. Tack.